Peter har sagt att min film är topp 5. Ja. Och bästa svenska filmer inom genrefilm, säger du, eller? Ja. Eller överlag snarare. Man... ja, fast andra sidan, hur många bra svenska filmer finns det? Det är ju inte jättemånga, så jag är inte så förtjust. Men... Och du påstår att det är en form av religiös propaganda då? Nej, det sa jag inte. Men när Peter säger topp 5, så eftersom han har sådana, han ser så mycket film, så blir det aldrig så att skulle vi jämföra hans topp 5-lista med Jesus kors, delar av Jesus kors som säljs i världen, så skulle det vara som en stor Titanic eller någonting sånt. Så att vad jag vill komma till är att när han säger topp 5, så är det troligtvis topp 5. Topp 5 av 50 000 andra filmer som också är lika bra. Så att egentligen så ligger vi bland de topp 50 000. Nej, men nu är det topp 5 verkligen. Det är, vad heter det, Evil Dead och Villa Insane. Vittra året bra. Och så är Besökarna. Besökarna är väldigt bra. Ja, Besökarna är bra. Jag såg det, men jag skulle vilja göra Hermit Monster Killer versus Mumitrollet till Besökarna. Seriöst, kan vi inte göra det, Jonas? Nej. Mr. Christer versus Mumitrollet till Besökarna. Men snälla, måste vi ha kannibaler också. Nej, men alltså de två. Det är som Alien versus Predator liksom. Vi ska berätta Hermit Monster Killer till Besökarna. Hermit Monster Killer i Mumin. Ta en vända i Mumindalen. Ja, precis. Ja. Men det var lyckat, Jonas. Nej, det var inte. Hej, Ola. God morgon. Prata i Common People om dig och filmen gick då i Alingsås. Har du gjort det natt nu som du sa? Ja. Möjligen. Bra, tack. När ett monster dyker upp. Den kan äta ett fullvuxet rådjur på 10,2 sekunder. Ingenting som tillhör Karlstad, fan. Stort jävla brunt skit som kommer här! Jävla monster! Springa snabbare än en Dodge Ram. Den gamle och monstret. Den enda räddningen passerade bäst före datumet för 40 år sedan. Vill du smaka på kedjan eller? Och inte ens jägarna går säkra. Beväpnar nu, ser vi oss ut på jakt. Ett jävla rövdäckar. Den gamla monstret. Whatever.